idag tänkte jag att jag ska göra en jätterolig video. Och idag tänkte jag att jag ska göra slime för första gången. Har aldrig gjort slime och ja, jag hittade ett enkelt, eller jag hoppas att det är enkelt, men ett recept där man behövde typ såhär balsam shampoo-aktigt. Så jag tog från Dove, som är shampoo and conditioner. Så jag tänkte att det kanske funkar, jag hoppas att det funkar. Och sen raklödder, bara vanligt Ica Basic raklödder. Och salt. Så det här är tydligen det enda man behöver för att kunna göra slime. Och alltså jag hoppas att det här funkar. Det här kanske blir världens fail eller så blir det jättebra. Jag hoppas att det blir bra. Men jag tycker att vi sätter igång och testar. Jag kommer använda mig av bara en gång för att göra förpackning så jag kan slänga sen direkt efteråt. Och så kommer jag blanda med en sked tänkte jag. Så jag tänkte att vi har först i lite sån här shampoo och balsams grej. Jag vet inte hur mycket man ska ha. Okej, vi kör så. Jag hoppas att det här funkar. Alltså jag vill verkligen att det ska funka. Sen tar vi även i lite raklödder. Jag har ingen aning om hur mycket man ska ha. Men vi säger så. Och nu blandar vi ihop det här. Ska man ha i mer av någonting? Alltså, gud. Det är jättesvårt. Det luktar gott i alla fall. Det luktar shampoo. Okej, ska vi testa med salt? För nu tror jag att det är ganska bra blandat. Vi provar att det är lite salt. Jag frågar hur mycket salt man ska ha. Det där kanske är jättemycket. Ja, vi provar. För tydligen så ska saltet där aktivera slimen på något sätt, jag vet inte. Men vi får se. Jag tror vi behöver mer salt. Alltså ska vi ta i ännu mer salt. För det händer ju absolut ingenting med det här. Jag tar i mer salt. Det tar ganska mycket. Ska man ha i linsvätska i det här? För det har jag här. Jag vet inte om man behöver det. Vi tar i några få droppar. Nej, det är bara kladdigt. Det är bara kladdigt. Alltså det här failade helt totalt. Alltså det här kommer jag aldrig kunna ta i. Så snälla, snälla, snälla. Berätta vad det är. Jag har gjort fel. Och kom jättegärna med något recept på slime. Så jag kan göra. För alltså det här sköt sig totalt. Jag vet inte vad det var för video jag kollar på. Men det gick inte. Det kan vara så att det är fel på mitt balsam. Eller så är det kanske bara fel på mig när det gäller slime. För jag förstår mig verkligen inte på slime. Men ja. Det var ju väldigt skönt. För jag vill gosa med en slime. Om du har på med slime, kommentera jättegärna ett recept som funkar med vad man ska använda. Så kanske jag kan göra en ny video när jag testar våra här. Men jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon, så hörs vi nästa. Hej då! I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body.